Hej alla HV-supportrar. Nu börjar vi närma oss slutet här mot november. Mustaschen börjar ta sig. Vi är HV71, sista kollas låg på femte plats. Men om vi gör en bra spurt där de sista dagarna så tror jag nog att vi kan klättra några placeringar. Vi skulle uppskatta om ni ville gå in på hv71.se/november, gå med i våra team och donera en slant. Så vore det jättebra. Tack så mycket.